Objetivo número 2, eller ett, fem. Triangelns area är 72 kvadratmeter, beräkna höjden. Så har vi arean till en triangel är basen multiplicerad med höjden dividerad med 2. För att räkna ut höjden så vi multiplicerar den med 2. Så att den här blir 1 och sen vi också dividerar med b. Så att den blir 1. Så har vi höjden som är kvar. 2 multiplicerar med arean dividerad med b. Så höjden är lika med 2 multiplicerar med arean som är 72 kvadratcentimeter dividerat med basen som är 18 centimeter. Så har vi, den här blir 9, så 72 dividerat med 9 är 8 centimeter. Så höjden är 8 centimeter.